Här kommer Amira. Avsnitt 2. Korsordet. Meningar till diktamen. Träna på uttalet hemma, men på diktamen ska ni kunna skriva meningarna eller frågorna. 1. Akta fingret. Akta fingret. 2. Vad håller du på med? 3. Jag lagar min strumpa. 4. Löser du korsord? 5. Jag har varit på sjukhuset. 6. Jag är helt slut. 7. Jag syr hellre för hand. 8. Lycka till!